Andersson som leder. Daniel Andersson är på andra plats och Huker väl på en tredje. Vi har Dennis Karlsson på fjärde plats. På femte plats Anders Torander och på sjätte plats. Så har vi då Peter Hylander. Ja, så den Daniel Andersson får lite fester och så får Huker in i senare styrningen. Och Danne Valdemar snurrar. Och det är det var en barn som kom till om. Då hög inne på Jannis Ja, det är det.